Och precis, nu är den på. Vi har en ny gäst också på scenen, Jessica Stark, entreprenörsmorsan. Välkommen. Du är vd för SUP46 i Stockholm. Har kommit in här nu och ska vara med i panelen som en representant för det vi kallar för den digitala ekonomin. Och det var ju lite omkastat kanske ni märkte. Marcin skulle egentligen ha pratat i det här spåret. Nu kom Jon istället och får stå här och liksom vara representant ändå för den här nya ekonomin. Och jag tänker så här, genomgående det ni pratar, vi hörde tjejer kodar, vi hörde Git och Petra, vi hörde om makerspaces. Vet alla vad en maker är för någonting? Ett maker, är det någon som inte vet vad ett makerspace är? Eller makerrörelsen, där hade vi en. Jättekort, Åke. Vad är en maker? Jättekort. Oj, det är tusen olika saker. En gemensam nämnare är att det är på frivillig basis. Det är lite underground-känsla över det hela. Människor som brinner för att skapa. Teknik är ett viktigt spår i sammanhanget, men det kan vara både digitalt och analogt. Och man hyr en källare typ eller något lokal och crowdsourcar sig fram till material och sammanhang där man kan jobba tillsammans. Så är det väl många makerspaces och hackerspaces som har startat. Jättespännande. Det här är ju principer som mycket av den nya ekonomin bygger på, eller vad säger du, Jessica? Ni får en mikrofon som ligger här. Varsågod. Vad frågar du? Jo, den här miljö, den här atmosfären, den här energin av att dela med sig och bygga någonting litet som blir större och liksom göra saker och ting tillsammans, dela saker, är väl ganska mycket det som den nya. Dina bolag som du har i ditt växthus, det är, det är ju egentligen grundidén med SUP46. Att man samlar fantastiska människor som brottas med samma utmaningar och möjligheter och drömmer om att skapa storslagna saker. Och att alla blir, det är lite varandras mentorer. Och man känner, vi vet inte det här, men det här bolaget vet det. Och vår roll på SUP46, vi då som vårt team, det handlar väldigt mycket om att facilitera möten och tötta ihop människor som har nytta av varandra. Om det så är liksom mellan våra medlemsbolag, våra startupbolag eller mellan våra medlemsbolag och investerare och storbolag och så. Mm, och det påminner lite grann om det som vi höll på med för 15-17 år sedan i OPK också. Vi samlas och möts. Och jag tänker här, Jon, hur går det här ihop med, om du nu får stå där och representera det etablerade näringslivet? Just det. Att dela med sig, vad händer med patenten? Vad händer med, tjänar man pengar? Vad funkar alltså, jag vet inte om jag är rätt person att svara på det riktigt. Men vi tror ju allmänt på öppenhet på Cygni. Och det ligger väl i ryggmärgen hos alla duktiga systemutvecklare att man delar med sig hela open source-rörelsen. Och så där. Och jag tror det finns generellt sett ingen motsats mellan att vilja tjäna pengar och driva framgångsrika företag och jobba för jämställdhet, snarare tvärtom. Mm. Bra. Får jag följa upp med en fråga där? Jag kan ju, vi har ju pratat om det här, du och Annika, men när ni satt och hade er fantastiska OPK-förening, då satt jag på Årstafältet på Ericsson med samma problematik. Och våra värdar, vi hade också en lista, fast den var inte 1000 och vi var inte så liksom extroverta som ni var. Men vi hade också problemet. Är det fortfarande så att vi i Sverige har två eller flera värdar där det sitter grupperingar? Alltså, har vi fortfarande här där vi inte träffas? Gud, vilken svår fråga. Men ja, det tror jag. Jag tror att vi, alltså, fast jag tror inte att måste det vara något negativt. Nej, alltså, man söker väl stöd i den liksom nära nätverket som man har. Annars är ju nätverket inte så bra, tänker jag. Att man måste ju få kraft ifrån ett kvinnligt nätverk eller ett jobbnätverk. Det behöver inte vara kvinnligt eller liksom ett karriärsnätverk eller en folk som delar samma intresse om man nu vill koda eller vad man nu vill göra. Så om man inte får kraft av det så är det ju inget bra nätverk. Men nej, jag tänkte mer som Åke sa, de här bubblorna som svävar omkring som ska mötas så ska det uppstå något nytt. Det är lite min fråga där. Finns det många bubblor nu också som det fanns då? Mm, ta den du, Gitta, om du vill ha den. Du har på. Ja, tror jag. Bra. Jag tänker på att du sa extroverta, att vi är extroverta. Ja, vi är extroverta, vi står här på scenen och vi berättar vår historia. Men vanligtvis är vi ganska introverta
Så, och det jag menar att ni jobbade i media med produkter som faktiskt syntes, medan jag satt och kodade telefonväxlar, ja, som liksom ingen jäkel var intresserad av, ville veta vad vi gjorde för någonting. Men jag funderar lite på det, att man, jag har ju också dagar när jag bara vill jobba, inte prata med någon, och man vill vara i fred. Och hur ska man då hålla på liksom och förändra världen när man inte är den typen? Så, och det där måste man fundera lite på, tänker jag. Jag tänker vi har två, jag tänker på tjejkodar här. Ni tyckte det var viktigt att samla brudarna i ett forum. Och det har ju gett fantastiskt resultat. Vad är fördelarna med att det är bara tjejer? Jag vet, jag har ju läst den här saker som att när when the boys are not in the classroom, typ den grejen. Har ni upplevt det också? Att vi tjejer vågar ta för oss mer när vi är bara tjejer? Jo, men det skulle jag nog säga att det är. Men vi har också varit väldigt tydliga med att det här är en nybörjarkurs. Alla är på samma nivå, så att det är ingen som behöver känna att nej, men nu sitter det tre här som är jätteduktiga och nu vågar inte jag ställa den här dumma frågan. Men sen så uppmanar vi också alla deltagare att hjälpa varandra, så att det ska bli liksom en härlig stämning och ingen ska liksom känna att de inte kan. Sen tror jag också att en faktor att vi kan ju själva inte programmera, så att alla de här dumma frågorna kommer ju också från oss liksom. Vi frågar ju jättemycket. Och jag tror att det är på något sätt sätter nivån för att inte ens organisatörerna kan. Sen kan ju våra lärare, vi tar in, de är superduktiga. Men vi ställer ju 100 frågor till dem även innan kursen när vi ser materialet liksom. Så att de vet ju vad som kommer. Petra? Jag tror det är jätteviktigt att tjejer får egna ytor att liksom agera på. Det var lite det som var liksom upptakten till OPK, att vi satt. Jag var ensam HTML-kodare i en grupp med män där jag blev exkluderad liksom ofrivilligt. Och jag tror inte de gjorde det speciellt medvetet heller. Men det var det som var liksom nyckeln till att vi började samla oss. Att vi var med i olika nätverk där man just liksom blev betraktad som lite dum i huvudet om man ställde de här frågorna. För det var då 95% män som svarade och som hade liksom en klubb och massa erfarenhet och hade gjort det här mycket, mycket längre. Så att jag tror att det är jätteviktigt att hitta, om man känner ett behov av det så ska man absolut hitta en sån arena. Jessica, är det här ett problem hos er? Ja, vi har ju absolut fler män än kvinnor i vår miljö, så... Vi har också gjort så att vi kör speciella middagar med kvinnliga medlemmar på Stanford Six och stänger dörren och dricker mycket vin och ser hur vi kan hjälpa varandra. Och vi har även då startat en eventserie som vi kallar Stanford Six Femtech, där vi då just lyfter fram fantastiska kvinnliga entreprenörer. Och än så länge så har vi låtit det vara bara för kvinnor som får komma. Och sen finns det de som har synpunkter på det och det finns de som tycker det är bra. Men på något vis, summeringen är ju att man vill jättegärna komma på våra middagar och man vill jättegärna komma på eventen, och då tycker jag att det finns ett behov av det. Vi ska låta publiken ställa lite frågor här också, ska vi se. Ja, jag hade bara en tanke om det där med just med att ha kvinnor, ja, separatistiska miljöer. För jag tror att om man tittar på till exempel musikbranschen, speciellt inom vissa musikgenrer, så har det varit väldigt mansdominerat. Och där, om man tittar på ett initiativ som Popkollo, som jobbar med den här grejen fast med att få tjejer att spela i band, så har man ju märkt att det är så viktigt att man kan få komma till ett sammanhang där man inte alltid ska vara tjej som ska koda. För även ifall det oftast möts med positiv, att man säger, åh vad kul att du som tjej vill vara med här, och nu har vi en tjej här på vad det nu kan vara, och vad kul liksom. Men då är man plötsligt kön först. Att då ska man också representera då, som vi pratade om innan, det här att man får alltid representera, och blir man den här token liksom, och då ska man presentera alla kvinnor som ska koda, och det blir liksom så stort. Men när man bara kvinnor, då får man plötsligt bara vara sig själv och vara en person som ska testa någonting nytt, och det tror jag gör jättestor skillnad, även om det såklart inte är någon, man vill ju inte att det ska behöva vara så, men jag tror att det kan vara viktigt. Ja, flera frågor från publiken. Får jag bara kommentera en sak där med kvinnliga arenor? Jag tror också att det är väldigt viktigt och väldigt bra. Men det är lite dubbelt också. För några år sedan så nominerade vi en av våra medarbetare till Sveriges bästa kvinnliga programmerare. Och det där funderade vi ganska mycket på innan. För det man säger är ju, ja, hon är ju inte bäst i Sverige, men hon är bästa tjejen. Så det är ju liksom baksidan av att skapa de här kvinnliga arenorna. Men jag tror ändå att vi är i ett läge där det behövs. Och sen får man avskaffa det så småningom.
Du var ju inte så förtjust, Åke, i det där. Du vill ju liksom att allt ska vara för alla. Nej, jag tänker så här att så länge det är på det här sättet, som är min upplevelse många gånger, att det räcker med att jag är ensam man i rummet med, och det är resten är bara kvinnor. Så länge det är så att jag märker att jag blir lite mer lyssnad på, jag får bli lite mera så där tagen på allvar på något vis. Eller, alltså, en känsla av att jag kan stå här och säga vilket skit som helst, men nu överdriver jag lite grann, men alltså, så länge det är på det sättet, då behövs de här separatistiska sammanhangen för att vända bort den där konstigheten i vår kultur. Det hindrar ju allt som heter utveckling. Anna och jag skrev en rapport här i sommar. Ska vi ta den lite kort bara? Eller vad tycker du, Anna? Där vi forskade fram, vi gjorde ungefär 100 intervjuer i somras med representanter från både etablerat näringsliv, entreprenörer och vd:er från innovationsnätverk och inkubatorer i Sverige. Där vi hittade i vår analys att vi tror oss märka att även den parallella, den digitala ekonomin, strukturomvandlingen, riskerar att ärva de här etablerade könsnormerna och strukturerna från det etablerade näringslivet. Framförallt, som vi började dagen med, inom finansiering. Är det någon här i panelen som har en kommentar kring det? Säger jag och tittar på Jessica. Nu var du lite snäll där, eller hur? Ja. Ärva. Vi såg väl de facto att man tänker att företag som Tieto eller IT-konsultbolag, de är de värsta, medan vi faktiskt ser att det är ännu värre i startupvärlden. Eller? Vi kallar det för enhörningsloopen då. Men för vad jag ska säga. Ja, men först och främst tycker jag väl jättebra att ni lyfter det. Alltså all cred till er. Och jag menar, det är ju tydligt den, alltså rapporten, hur det ser ut. Mm. Och det är ju skit. Så är det ju. Och det måste ju till en förändring. Och det kan ju också vara ganska tröttsamt att det på något vis inte skulle finnas fantastiska kvinnor i startupvärlden. För det gör det absolut. Men som sagt, det är ju gamla strukturer som sitter hårt. Och om man då tittar istället på liksom crowdfunding-världen, där ser det ju mycket, mycket bättre ut. Så att det handlar väl om, tror jag, från liksom venture capital-bolagen också om rekrytering. Och att man måste bli mer jämställda och få in fler kvinnor som också har sina nätverk. För det handlar ju väldigt mycket om de här nätverken. Såklart kvinnorna finns, men om man inte själv är i de rätta nätverken med mycket fantastiska kvinnor, så är det ju lätt att de blir förbisedda. Mm. Och sen tror jag också det handlar då om just i venture capital-världen och startup-världen, då det handlar om att bygga stort, skala, bli globalt framgångsrik. Och kanske ni inte tycker om det jag säger, men jag tror i alla fall det ligger en sanning i det. Och det handlar om också hur man pitchar in, och att män generellt är duktigare på att ta i och blåsa upp storheten i framtiden, medan kvinnor generellt är lite mer försiktiga, fast det kanske är ännu bättre. Så vad ska vi göra då, som liksom en slutkläm på den här dagen? Ni får jättegärna sträcka upp handen om ni har frågor till den här panelen. Passa på nu, för snart är dagen slut. Nu får vi ta en kort fråga här. Det här var ju uppe i morse, och då frågade jag, eftersom det var så få kvinnliga företag som fick lån från alla våra fina institutioner. Är det så att kvinnligt ledda företag får fler avslag än manligt ledda företag? Eller är det bara så att de söker färre lån och får allt det de söker? Vi kan ju ta en del i problemet som jag tror både Annika och jag kan skriva upp på. Och det är, vi har båda varit uppe med våra respektive bolag och pitcha. Och det är en ganska hemsk erfarenhet att gå upp inför 6 stycken män som när du kommer upp, då gör de så här. Och det finns flera här inne som kan skriva under på att när man sen börjar pitcha, då gör de så här. Ser ni vad Anna gör? Jo, det kan du räkna med. Det kan du, den vet vi. Så det är en del i problemet, att så som man
hur man strukturerar de här eventen där man söker pengar, det är ett problem. Och det har vi ju svar på när vi körde vårt eget pitching-event. Ja, men jag tänkte så här, jag skulle jättegärna vilja höra liksom direkt från hjärtat, spontant, inte genomtänkt eller någonting. Finns det någonting från var och en av er som står här uppe? Är det någonting extra viktigt som vi som jobbar i den digitala ekonomin, som jobbar med de här internetbolagen på ett eller annat sätt och är aktiva, som vi måste tänka på för att inte ärva de här strukturerna, både vad gäller finansiering eller hur vi skapar affärsidéer eller vilka vi associerar oss med? Vad är någonting bara så där från hjärtat? Jag kan ta lager runt. Vem som helst kan börja. Ja, Åke verkar redo. Ja. Ska jag ta den där kanske? Nej, just det. Vad du menar. Tårta på tårta. Jag tänker på det här med den globala kunskapsmaskinen internet som vi har idag, så är det ju ofta viktigare att kunna ställa smarta frågor än att ge smarta svar. Och vi tenderar fortfarande att tolka och värdera smarta svar högre än smarta frågor. Det tror jag, om vi kan vända det och börja jämställa smarta frågor med smarta svar, då kanske det kan börja hända någonting. Jag har en konkret uppmaning till alla män att börja i ditt egna lilla nätverk att dela de här artiklarna som berättar att kvinnor får inte riskkapital i samma utsträckning. Lyft kvinnliga kollegor om de är med i tidningen eller inte, eller i olika liksom, syns i olika sammanhang. Dela det på Facebook, dela de här till era manliga vänner. För då tror jag också att vi kommer liksom lite närmare en lösning. För så länge vi bara är tjejer som pratar om det här så kommer vi liksom kunna fortsätta prata om det här om 20 år också. Jag tror män måste börja prata om det här i mycket högre utsträckning. Mm. Jag vet inte vad du ska säga. Kör du först. Men någonting jag tänker på är att vi pratar väldigt mycket kring jämställdhet och hur ska vi lyfta kvinnor. Men det är vår utgångspunkt hela tiden varit med att göra saker. Inte prata så mycket om och inför kvinnor, utan att faktiskt driva egna projekt. Så det är väl en uppmaning till alla. Gör mer saker bara. Tänk inte så mycket. Jag kan också bara berätta, jag vet inte om det hör hit, men apropå pengar. Vi sökte också ett Vinnova-stipendium som vi heller inte fick. Men vi gjorde en Kickstarter istället. Det gick jättebra däremot. Så att det finns absolut folk som vill liksom hjälpa till. Och man kan inspireras ganska mycket av de plattformarna. För att det händer jättemycket. Det där var ju bra. Vi berättade ju för er. Både Annika och jag backade tjejkodar och för det fick vi en jättefin tygväska. Och den där väskan i min familj, den försvann till 16-åriga dottern som fick så mycket kommentarer i sin gymnasieklass. Så nu har vi nog bestämt att min dotter och en kompis, att vi ska faktiskt gå en kodningskurs tillsammans i vår. Och nu börjar jag bli lite skraj, för att om de lär sig så måste jag liksom hänga med också. Så att gör, och nu ska vi göra ännu mera. Vi har jättemycket grejer på gång, så att det är bara att anmäla sig. Nej, men jag tycker det är jätteviktigt att verkligen lyfta fram kvinnliga förebilder jättemycket. Och sen också slå hål lite på den här bubblan, att det finns så många som kommenterar med att ja, men det finns inga kvinnor, och de finns, utan mer att liksom anstränger mer för att leta. För det argumentet är jag så otroligt trött på. Vi kan ta vidvis, innan du kom Jessica, så pratar vi just om Mikaela och den här entreprenörslunchen. Ja, så vad vi ska göra har vi bestämt, att vi tar de som nu har sagt i media att det inte finns kvinnor. Nu ska vi mejla ut till dem att här är det 750 stycken på kö. Ni kan komma hit och liksom lyssna, välja, men de finns. Jon, har du något? Yes. Jag stod och funderade lite. Jag tror att någonting som är viktigt är ju att våga utmana sina fördomar. Alla vi bär ju på fördomar, precis som vi var inne på tidigare idag. Man vet inte ens om dem.
Och sitter man framför en kvinna som man kanske ska intervjua eller ge riskkapital, så fundera ett varv till. Hur bedömer jag den här personen? Och det behöver inte vara en kvinna, det kan vara en annan minoritet som man har fördomar mot. Tänk ett varv till. Vad beror det på att jag kanske tänker att hon inte är trovärdig eller att hon inte säger bra saker? Är det för att hon inte är en vit, högerhänt man från KTH exempelvis? Mm. Vad är målet då? Vad är målet? Är det 50-50? Är det att alla ungar och alla tjejer ska programmera i grundskolan? Och att, har vi något nationellt mål? Har vi någon nationell vision? Du var inne, Jon, på att vi måste börja nu. Jag tror ju inte att man ska ha ett mål på 50-50. Jag tror man ska ha ett mål att ingen kvinna får stå tillbaks för att hon är kvinna. Mm. Sen om det blir 40-60 eller 70-30 åt något håll, det spelar liksom ingen roll. Men man ska inte behöva stå tillbaks på grund av kön. Jag tänker att målet också att skapa mer värde. Ja. Att det här arbetet är något som ska skapa mer värde. Noterade ni på Lindas presentation att Sverige inte fanns med bland de länder som tänker på programmering? Så att jag tror inte vi ska hålla andan och vänta på att vi får in det på schemat de närmsta 5 åren. Nu har vi en fråga i två där problem. Först. Jag tänker att det mest oroväckande det är ju det man har hört, att kvinnor lämnar tech. Det finns ju uppenbarligen intresse för att programmera, men sen kanske man kommer ut på arbetsplatserna, kommer ut som programmerare och så lämnar man för att det finns sexism bland annat. Och hur jobbar vi med den frågan? För den känns jätteviktig. Vi på vårt företag söker ju kvinnor. Och frågar man, vi kan se en tendens att vi har både in-house-verksamhet och så har vi konsultverksamhet. Och de flesta de vill sitta in-house. För de kanske vet att ni verkar vara ett företag som har schyssta villkor där man pratar om de där frågorna och vill förändra. Men jag vet inte vart jag kommer ut som konsult och hur det ser ut där ute. Och då undrar jag, hur jobbar vi med det? För då kan man få känslan att de vill känna att de är uppbackade av oss. Vi måste kunna visa att vi finns där, om det blir problem på arbetsplatsen, då finns vi bakom er och driver era frågor. Men det där tror jag är ett problem. Hur jobbar vi med sexismen ute på arbetsplatsen? Jag kan göra en kort passus där. Vi skulle egentligen haft en panelist i förra passet, eller första passet. Men hon fick vinterkräksjukan och stannade hemma, tack och lov, från Teto. Och Teto, de har börjat ISO-certifiera sig i jämställdhet. Det är en process och ett program som heter Edge, som är ganska så långt. De har hållit på i över ett år. De är snart klara med den. Och det kan alla företag göra. Det räcker inte att skriva en jämställdhetsplan. Det är lag på det. Och stoppa den i byrålådan. En del företag går så långt att de bara har 2 stycken PowerPoint slides i sin jämställdhetsplan. Så det är ju någonting som kanske IT-konsulter som då resursförsörjer etablerade företag kan ha en dialog med de företag som man skickar konsulter till, till exempel. Nu har vi en pudel här att göra, för nu får vi lite rättning i vad jag sa tidigare. Janne Jeppesen jobbar på Rektorsakademin och har jobbat med skola. Regeringen har faktiskt gett Skolverket i uppdrag att ta fram hur programmering i kursplanerna ska se ut. För det är ett uppdrag som ligger. Och senast idag så skickade Skolverket ut remissvar och önskemål från lärare runt om i landet. Hur ska det här se ut? Som det ser ut nu så ser det ut som om att det kommer att gå till så som det ser ut i Finland. Att det kommer att bli en del av något eller några ämnen. Men jag tror att skolan kommer behöva alla de här människorna. För skolan kan inte göra det här själva. Det är otrolig kompetensutvecklingsinsats som Sveriges lärare igen ska in i. Och jag tror att hela samhället och samhällets attityder och få föräldrar med på tåget. Men också att stötta lärare. Det tror jag blir ett jätteviktigt uppdrag för alla. För varför i hela friden ska man koda? Den är supercentral, för det är ett demokratiskt uppdrag för skolan. Jag kan inte svara på när det kommer, men de fick uppdraget i somras och det ska vara klart ganska snart. Det ska gå fort nu. Så att Sverige kommer, så att det är ett jättepositivt beslut. Men det måste förvaltas, så, och det behöver vi hjälpas åt, inte bara skolan. Så tycker jag. Har vi en fråga till dig? Hej, Petter heter jag. Jag har en tanke på
de flesta företag vi har i Sverige, om man nu kan kalla dem för traditionella företag, där har vi också ett informationsglapp, så att säga. Hur kan vi stötta de företagen att tänka mer digitalt? Och de är ju även föräldrar. Någon som vill svara på det? Oj, vilken svår fråga. Är det någon som vill svara som har ett bättre svar än mig? Ska jag svara? Ja, tack. Jag behöver det just nu, känner jag. Nej, alltså, jag har nog inget bra svar på den frågan. Men jag tror att man generellt behöver man lyfta upp IT-kunskap och programmering på alla håll och kanter i samhället. Det tror jag definitivt. Och det är ju klart, jag hade inte tänkt på det tidigare, men det är ju ett jätteproblem just med lärarkåren. Jag hade ju, när jag gick på gymnasiet på 90-talet, så hade jag en tekniklärare som fick skola om sig till datalärare. Och han var ju jättebra i många avseenden, men han kunde ju liksom ingenting om det. Och det, ja, det är ett kompetenslyft som krävs såklart. Ska vi ta en sista publikfråga? Och det får bli sista frågan för idag. Kristina heter jag, en gammal systemutvecklare, och alla pratar hela tiden om teknik och matematik när man ska koda. Och jag måste säga att jag upplever också att språk är ju en otroligt viktig del, och det tycker jag är faktiskt, alltså, det är det man kodar ett språk. Och det är otroligt många kvinnor som jag känner som är duktiga på språk. Ser ni att vi kan nyttja det som en ingång till att få fler kvinnor att förstå att de är bra på att koda? Jag håller på med Anna också, att pyssel. Det låter som något som Hanna eller Sandra kanske kan svara på. Vad tror ni? Ja, men absolut. Säkert. om det är många som känner sig liksom skrämda av just teknik eller har kanske mycket förutfattade meningar kring vem det är som sysslar med teknik, så att använda sig av ett annat ord kan ju hjälpa det. Men sen så skulle jag vilja förändra vad vi tänker och associerar kring teknik. När vi har sålt våra kurser har vi väldigt sällan sålt just på språk. Vi har väldigt sällan sagt ens vad vi ska programmera i för språk. Vi har ju sagt att de kanske ska vara på engelska eller på svenska, typ så. Men inga programmeringsspråk, utan snarare pratat om vad blir slutprodukten och vad du kommer kunna visa upp av det här. För att många just programmeringsspråk är ju ganska liknande. Det handlar ju om att så här börja någonstans, sen vad man väljer. Men jag tycker det vi märker också mycket när vi har de här kurserna är att så här, vi får extremt mycket frågor kring så här, ord som man hör på jobbet, som inte har någonting egentligen med det vi pratar om just då att göra. Så här, vad är en bransch? Alltså saker som vi inte gick igenom. Men det är sånt som man märker, som jag också hör på jobbet, som man liksom spelar med lite, att man fattar. Men det blir ett väldigt bra utrymme att utvidga sig tekniska språkförråd på det sättet. Mm. Ja, jättebra säga språk. Arkitektur. Ja. Det finns många liknelser. Men jag tänker också just det här med slutprodukt. Historia, eller liksom det vi pratar om ofta, är ju att så det är så mycket tjänster på nätet som alla använder, både kvinnor och män. Och om man liksom ser att så här, man kan göra det någonstans, det är ganska, man kan göra sin favoritsajt eller en tjänst eller sin idé, det är ganska motiverande. Det är på samma sätt som alltså pyssling eller pyssel generellt. Ja. Jag tror att vi får ta den här diskussionen ett par trappor upp. För att det kommer att bli ett mingel, och jag tror det kommer att finnas lite grann att äta och dricka. Det kommer att vara mycket folk att prata med. Och vi får tacka den här, kan du ta på den här? Tack så mycket. Vi får tacka den här fantastiska panelen och våra fina talare så hemskt mycket.